Vi på Viasat uppdaterar då och då mjukvaran som finns i digitalboxen för att du ska få tillgång till nya tjänster som lanserats. Om du har problem med din box är det bra att börja med att ladda ner den senaste mjukvaran. Det brukar lösa många problem. Den här filmen visar hur du laddar ner ny mjukvara steg för steg. Gör så här. Dra ur digitalboxens strömsladd. Håll höger pilknapp på boxens frontpanel intryckt. Fortsätt att hålla in knappen samtidigt som du sätter i strömsladden igen. När den här nedladdningsskylten visas på TV-skärmen kan du släppa knappen. Nu ser du på TV-skärmen att boxen håller på att uppgradera mjukvaran. Dra inte ur strömsladden under nedladdningen, för då avbryts nedladdningen och du måste börja om från början. Nedladdningen tar en liten stund. När boxen är färdig så kommer du att se TV3 på TV-skärmen. När du gör det så vet du att du är klar och din box kan nu användas som vanligt.